välkomna till en ny video. Idag är jag återigen på Landskronas golfklubb och jag är här med två stycken lovande juniorer. Noel Bundesson heter jag, är 18 år gammal, satsar på att bli golfproffs. Jag åker till USA om 2-3 månader ungefär för att spela golf, så får vi se hur det blir. Vad har du i handkapp? Plus 1. Oskar Hermansson, 05, 18 år också. Pluggar på gymnasiet här i Landskrona, Öresundsgymnasiet. Och min framtid är väl antingen kolla mot universitet i Sverige eller som Noel College i bort i USA. Mitt handikapp är 1,5. Och jag har ju nu höjt mig här om dagarna. Jag hade ju 4,5 i handikapp, nu har jag 5,1. Så det är våra handikapp. Vi ska spela Scramble idag och det är ju kul. Tycker ni det är kul? Det är väldigt kul. Väldigt kul. Det känns tryggt. Man behöver inte liksom göra så mycket själv utan man kan förlita sig på sina lagkamrater här. Vi ska bara helt enkelt slå så lågt som möjligt. Men om det är så att vi på hålen inte gör en birdie så måste vi hålet därefter bli av med en klubba. Och då börjar vi uppifrån. Så ifall vi inte får birdie på det här hålet så måste någon av oss bli av med vår driver. Och sen så bara fortsätter man. Så alla drivers kanske försvinner om vi inte gör några birdies. Och så jobbar man sig neråt liksom till trä 5, trä 3, järn 2, jag vet inte vad man har för klubbar. Känns det okej? Okay? Det känns bra. Vi sätter igång med hål 1. Relativt tuff par 4. Ganska lång blir den ju nu. Blött. Men litet dogleg vänster, en bunker fairway och en väldigt ondulerad och tuff green med tre bunkrar. Så det är inte det lättaste hålet att börja på att försöka göra birdie. Det är låg, men det fungerar då. Linjen är nog helt grej. Den är med? Ja. Den är med. Ja. Du kör alltså inte driver? Nej. För att? Det blir runout till höger. Så det blir lite för mycket klubba. Okej. Okay. Så jag kör en trätvå istället. Är den bra? Inte mycket vänster kanske, men den bör vara okej. Okay. Okej. Okay. Vi har åkt fram till motsvarande röd tee, eller hur? Yep. Ja. Ja. Den är med. En helt okej drive, lite höger, en liten slice men liksom inte överdriven. Det känns som att jag har börjat minimera risken att superslicea med mitt nya grepp och lite av en ny sving. Vi tar det, jag tror det där är Noels boll. Nej, det kan det inte vara. Eller jag vet inte. Jag har inte fanns boll där. Eller om det är Oscars. Jag vet inte. Här är min boll i alla fall. 110 meter kvar. Ja, det är ändå ett avstånd jag gillar. Och den står liksom, den är lång. Mm. Så att det är först uppförsbacke, sen kommer det och så blir det nerförsbacke. Så lång är no-go. No-go typ. Okej. Okay. Jag tog en nia. In. Ja, men den, stannar den kvar så är den bra där. Faktiskt, det har nästan en rak uppåtflytt där. Ja. Om den stannar kvar bara. Ja. Det kan vara. Jag körde då en 54. Så tänkte jag skicka upp den i luften lite och försöka få den. Och du. Till mig. Var? Och du kör en? En lite lugnare 50 grader, lite lägre. Så jag kan få den att rulla upp. Oj, oj, oj. Vad blir det i alla fall? En är då i alla fall. Ja, nu är det dags för att sätta den här då. Ja. Vi måste sätta den här! Ja, annars är det min driver, då behöver inte jag slå ut i framtiden. Det är det som är grejen. Jag behöver, alltså på par 4 och 5 behöver inte jag slå ut. Det är klart du måste. Men då får du slå ut. Men då måste, jag behöver det inte. Jo. Du måste slå ut med en annan klubba bara. Vad värt! Alltså. Jag börjar. Den är rätt rak så fort den kommer över den här första kullen. Ja. Den är rätt så rak, den kommer vara lite högre. Men jag skulle säga, slå den ganska rakt på. Rakt? Nästan i alla fall. Det känns att det åker ner. Men det kommer en double breaker så jag tror jag slår den ganska rakt på. Ja. Det är ändå så bra.
för att jag plockar den. Så de breakar den då? Det här är inte så de puttarna jag vill ha. Ni är likadana puttrar, eller hur? Ja, nästan har varit. Varför chippade du? Blir bara lutningen, att den lutar liksom flera gånger och försöker ta bort lite, det gick inte så bra. Nej. Försöka ta bort litet lite mer. Mm. Ja. Vad händer om vi gör en boogie för övrigt? Men det kommer vi inte göra, men... Nu är det två klubbor. Då måste vi ta... Ja, precis. Två klubbor ska bort då. Är det bäst? Jag litar på honom mer. Ja. Han har spelat på den här banan lite mer än vad jag har. Ja. Men det är inte er hemmaklubbor? Jo, det är vår hemmaklubbor. Ja, han är ute och spelar lite mer än vad jag är. Ja, någonstans. Du tror det? Mm. Okej. Okay. Det är precis vänster om jag kan. Ja. Så, ett par, men det ska ju inte vi vara glada för. Vi ska bli jätteledsa för ett par. Får vi se vems klubba, vems driver vi tar bort här uppe. Då har vi en kort par fyra här, knappt 300 meter från Harti. Bunkern till höger om green där är rätt så hemsk att ligga i. Det är svårt att komma upp till, för den är svår att få stopp på helt enkelt, för greenen är liksom bara en stor jäkla nedförsbacke. Men annars är det inte så mycket konstigt. Men jag tänker, en av er slår ut först och så ska jag skicka för grejen. Vi måste ju bestämma då. Älskar ni er driver? Ja, ganska mycket. Jag tar bort min driver, alltså gärna. Tråkigt att inte få träna med den kanske, men den försvinner då. Ja. Om vi får igel, vad gör vi då? Tillbaka med en klubba. Tillbaka med en klubba. Ja! Det är så att jag tänker, nu kommer vi få igel. Men alltså, det är, om du ska driva green här. Han slår längre än mig, så det är... Jag såg inte ens vart din landade någonstans. Men... Kom. Tjopp! Ja, den är bra. Ja, vi har en liten bunker där framför. Vad känner vi? Behöver jag slå min träfemma? Nej. Ja, då, en typisk dag för mig nu är ju lite svårt. Jag går golfgymnasiet samma som Oskar sa innan, vi går på samma skola. Typisk dag där för oss är måndag, onsdag, fredag. Börjar vi med golf klockan 8 på morgonen. Tränar antingen chippar, puttar, slag eller fys på vintern. Sen blir det mer och mer nu, så börjar det bli mer målinriktat och mer spelinriktat. Men sen efter det så håller vi på typ en och en halv timme, en timme och 20 minuter. Sen är det tillbaka till skolan, plugga. Slutar vi alla olika såklart. I tidsmässigt, men... ja, slutar någon gång två kanske. Ut här sen, tränar för fullt. Gym på kvällen oftast. Och sen är det bara repeat. Det fortsätter varje dag så. Så det är väl egentligen en typisk dag. De ser ju klart olika ut beroende på om det är tävling eller annat, men det är ofta så det ser ut. Ja, det var en Oscarsboll. Och det är för att, om vi går bakom så ser vi att, här har vi inga hinder framför oss. Om vi hade tagit Noens boll så hade vi haft en stor bunker framför. Jag kör en 8 för en bump and run. Bara man kommer över liksom kullen så kommer den bara rulla ner till hålet. Det rullar ut mycket som vi ser. Ja. Jag känner 50 grader, försöker slå en liten låg spinnare. Så får vi se hur det går. Åh, kör. Jag har väckt en boll. Så springer fram på bollen. Jag vill göra ett helt annat slag än vad båda ni två har gjort. Jaha. På en 58 försöker slå lite högre. Vi har ju sett era Oskars duffar sig, men din rullar ut rätt så mycket. Release. Ja, stanna. Ja.
på sommaren eller inte? Då får vi se. Ja, jag känner lite att så här, nu när jag är först, då tänker jag så här, jag behöver inte prestera. De där kommer ju slå värsta slagen sen. Jag visar ju bara lite så, hur det rullar på grejen typ. Men jag kanske borde ta det här lite mer seriöst, alltså mina slag också, eller? Ja. Jag skulle nu tänka att ta bollen där nere, för då har vi en uppförsputte som blir väldigt mycket lättare än den här, ja, jag vet inte, 8-10 meters nedförsputten. Det är väldigt lätt att ha en uppförsputt istället för ner, för då stannar bollen mycket snabbare och det blir lättare och mindre break. Jag håller på med en grej som heter aimpoint. Okay. Som egentligen är att du försöker arbeta med procentuella lutningar. Alltså känna med fötterna och har lärt in mig med ett digitalt vattenpass hur mycket 1%, 2%, 3%, 4% och 5% lutning. Därefter så avgör jag om det blir 1% ett finger, 2% två fingrar och så vidare. Och därför kände jag på denna här att den var bara en 1%are. Alltså ställer man vid bollen, drar upp ett finger, sätter den mitt i hålet och så har jag ungefär vad jag kommer att sikta då. Och den här är ungefär 2 koppar vänster om. Och bara våga slå till den. Sikta 2 koppar... vänster om ungefär. Okej, ja. Det var avancerat. Det är synd att den var lite kort. Den hade nog, om den var lite hårdare så hade den nog inte svängt lika mycket där sista. Men då tycker du ska vara nöjd med ändå. Jag är jättenöjd, Gustav. Tack. Det var nära, men det blev ett ytterligare par, dessvärre. Par 3. Nu känner jag att jag måste komprimera här. För att nu är det ingen så här den som slår längst, utan nu är det den som har mest precision på inspelen här. Det kan vara jag. Då måste vi bli av med en klubba i laget. Och då är det någons driver. Ja, då har vi valt min driver. Det är så. Ja, tyvärr. Mm. Det är ett sorgligt slut. Ja, men är det så att ni tror att vi behöver dem? Eller att vi... Nej. Man klarar sig utan den. Ja, du har ju väldigt mycket plats på dig sen. Så. Ja. Ser ingenting. Nej, ser verkligen ingenting. Men den borde ligga bara liksom på höger på greenen där. På höger, till höger på greenen. En järnsexa. Så en klubba mindre än Oskar. Oj, oj, oj. 125 som min kikare. Jag tar järnåtta. Jag ska försöka inte få en höger träff. Ta den på dig. Till mig? Ja, absolut, tack. Då släppte vi bli av med en klubba. Otroligt slag här. Skönt att man kan tillföra någonting upp och ner. Ja, det är väldigt högljudda barn här. Jag förstår inte riktigt placeringen utav en förskola vid en golfbana. Men... Ja, då har vi en par femma. En lite indexet så ska det vara rätt så lätt. Det är inte så lätt. Det är ett vattenhinder ungefär 240 meter ut. Som
tar stopp för att man inte kan slå driver, för det är 280 karre ungefär. Så jag kommer slå en järntvåa ut korten och sen får vi kunna slå upp en järntvåa till. Ja, jag kör då min trätrea och försöker ungefär samma som Noel lägga fram mig precis kort om vattnet, så ja, vi har en chans på att kunna nå in på två. Helt perfekt. Hur är det när man är ute och kör nu? Får man torka av? Ja. Det får man alltid göra, eller? Eller, alltså, nu är det ju för det läge, nu är det för scramble, då får man alltid göra det. Ja, men alltså om man är ute och kör som en... Ja, då är det finklipp, vad har vi nu. Okej. Okay. Men på sommaren är det ju ingenting. Nej. Så att om den landar i fairway så får man torka av den? Så som det är just nu. Ja, okej. Okay. Så, hur långt var det till flagg? 245. Åh, oh, herregud. Ja, det jag kör väl safe. Ja. Vattnet har han. Ja, exakt. Bästa är mot den högra av de två bunkerna, första bunkerna. Ja. Bak på flaggan egentligen. Ja. Ja. Men ni kommer kunna komma till green eller båda två? Kanske. Förmodligen. Ja. Då hoppas. Gör Johanna rätt i att åka fram till green. Jag kan ju köra. Bra slagande var. Jättebra. Kul. Nej, jag kan köra. Helt perfekt då. Ja. Johanna bara, oj det var lätt. Så bra slag. Kör min trätrea igen, hoppas på att kunna få upp denna på greener. Oj, oj, oj. Kör. Go! Kör. En bra träffare, ah, eller? Det funkar. Nej, den är precis kort om greener. En bra träffare, ja, eller? Alltså, att den bara så drar in så perfekt mot hål. Så ovanliga syner för mig, liksom. Då kör jag en spon jag också, så Oskar där blir lite kort, så är väl kylan som tar ner bollen lite. Försöker slå en hög fade och försöker landa den mjukt. En hög fade? Ja, det är egentligen lite mycket klubba med en spon, men vi får försöka hitta på något. Mm. Nej, det är fade. Aj, aj, aj. Nej, det är inte så bra. Jag ska berätta. Nej, men det är ju då, vi har ny golf på vår skola. Och det är ju då att 3 dagar i veckan så har vi 1,5 timmes träningstid och lektioner då. Och det är innan den så att säga vanliga skolan börjar för de andra. För vårt schema är upplagt så att måndag, onsdag och fredag morgon så har vi 1,5 timmes golf. Och samtidigt då så missar vi inget i den vanliga på skolan, för de andra till exempel som går i samma klass som oss, deras lektioner börjar inte förrän 9:45, så vi missar inget av den vanliga skolan medan vi själv får, ja, golfträning eller fotboll eller vilken sport vi nu går på. Så det har de gjort väldigt bra, tycker jag. Så det är en vanlig klass? Men... det är en vanlig klass, men att vi som har då våra idrotter får extra träningar på morgnarna innan den viktiga skoltiden börjar, så att säga. Det är en bump and run som bara... rullar ut i hålet. Det är säkrast här. Lite upp för blött. Kanske är svårt med en wedge. Ta det med. One hand. Ja. Underbart. Vad trevligt. Ja, tack. ja, då slipper vi återigen ta bort en klubba. Vi ska berätta någonting som har hänt här väldigt fint. Det var förra sommaren och förra igen så var där... Det här hålet är ju vårt signaturhål här.
Så där var faktiskt ett brudpar som ville ha sitt bröllop här och köpa upp lite tider för att ha sitt bröllop här. Jag vet inte om det blev av eller vad det blev, men de ville ha det i alla fall. Och det sa väl rätt mycket om hålet och banan. Mm. Att man vill köpa upp tider för att ha sitt bröllop på en golfbana. På ett hål också. Ja, det är sjukt. Exakt, det är så det är vatten. Det här är vårt öhål. Eller vad man ska kalla det. Outhögor. Grinen är rätt så ondulerad, så det gäller att träffa rätt sida grin. Kör. Ja, pitch räcker. Pitch i klubba. Ja. Ja, nu känner jag att jag går upp en klubba från vad Noel slog. Fortfarande samma, startar den. Flaggan, hoppas på det bästa. Oj, vad hög. Ja, den är alldeles för hög. Den spinnen är vänster. Yep. Då är det jag som ska slå ett jäkligt bra slag närmare green, eller närmare hål. Vad stod det? 88 meter. Jag tar pitch. Det är en kulle här och den är rakare. Den är mer plan liksom. Den är ganska rak alltså. Ja. Oj. Inte bra. Lite mer höger. Men det gäller bara tiden lite. Close. Ett par igen. Blir av med en klubba. Det är nästa jobbigt. Varför då? Par femma. Ja, men det är... Ja. Ja, då är det bara min driver som är kvar att försvinna. Så det ryker den. Det kan ju tänkas. Ja, det kan vi göra. En igel här så. Ja, alltså ska jag ta bort min träfemma? Alltså, eller vill du ta bort din defekta? Nej, det måste vara uppifrån. Ja. Måste du ha det? Ja. Det är inte bara nej. Någonstans uppifrån. Nej, det är uppifrån och sen. Då så! Så det är min driver som ryker. Blir nästa hål lite jobbigare. Ja, en TaylorMade Sim 2 Max. Köpte den för en månad sedan. Den har fungerat bra, men sen när jag stod på ramschen för en vecka sedan så slog jag tiden och sen efteråt så har den låtit så här. Inte jättebra, men den funkar fortfarande. Då har vi en ungefär samma längd som förra. Lite lättare egentligen skulle jag säga. Det är, vad ska man säga, ja. Det är inget vatten i spel på detta hålet. Mer än sjön vi har framför oss. Tuff grinområde, smal grin. Men vi ska nu klara att få upp den på 2 ändå. Behöver inte slå. Inte. Försök pricka Johanna, det blir kul på video. Ja! Ja, det är ju skyddsligt. Ja, alltså nu har ju de flesta slagen gått till höger. Och jag vet inte om det beror på jackan eller liksom vad det beror på. Men jag ska försöka lite att... Alltså det som Marlene hjälpte mig med, liksom den grejen. Upp, rotera, slå igenom. Ändå. Den är i spel. Ja. Ja, jag kör min trä igen. Försöker gå för grin. Kanske blir lite lång, men det är inte farligt. Så? Du får ju ha matta för det.
Håll dig. Den är bra slagen, men den är vänster. Nu hänger du på mig lite då. Den är ju pinn här i vänster. Vi ser om vi hittar något bra gräs här. Ja. Jag har en järn 2 igen då. Försöka få upp den. Borde vara rätt så bra klubba faktiskt. Det tar jag allt. Sikta lite högre om hål, va? Det är ja, där. Det... Ganska mycket högre om hål. Ja, det är alltid uppsar ju ner mot den flaggen. Snyggt! Se vilken boll vi tar här. Min var lite längre från vad det såg ut att vara. Kör min! Ja, nu är det så som här. Det ser ut som att din ligger bättre. Ja, det är lite uppför. Ja, lite uppför. Ja, din var bra, Johanna. Yes. Vi lär oss inte av varandra. Nej. Alltså. Jag ska sitta och läsa den igen. Jaha. Bra jobbigt. Ja. Jobbigt läge. Då ska vi bli av med klubba till. Ska jag ta min sketna trä 5 eller? Vem har längst klubba skulle jag säga? Slå längst. Nej, vilken klubba går längst av alla era klubbor? Vad menar du? Nej, men alltså, så här, finns, vad är längre än en... Vad hade jag att hade? Trä 5. Ja, är det väl en trä 3? Trä 2? Ja. Ja, då tycker jag en sån. Den längsta, alltså den klubban som går längst. Ja. Lite, ja, men det är lite rätt för att vi gjorde inte birdie på en par 5 så det ryker min. Bara lägga tillbaka. Ja, men då kan du inte släppa. Men det kan ju inte alls, så får vi lägga den här. Ja, men det kan vi göra för att vi inte gjorde birdie på en par 5. Ja, ja, då räknar min... Min trä 2 ryker. Trä 2, exakt. Ja, du har en trä 2. Ja, men det så min trä 2 ryker. Lite straff för att vi inte gjorde mer än birdie på, eller att vi inte gjorde birdie på förra. Ja. En kort par 4, återigen, 270 meter ungefär, 265 meter ungefär fram till framkant. Normalt sett så brukar jag kunna gå för det, sommaren med en spoon och nu med en driver, men med tanke på att vi inte har något av det så får vi försöka lösa det på någon annan vänster. Men bunker kort vänster precis innan green så fångar upp väldigt många bollar. Och blir ett sånt halvjobbigt 45 meters bunkerslag. Så den ska vi förhoppningsvis klara oss ifrån. Men annars är det lite upphöjd green. Out höger, trä till vänster. Men som sagt, det är inte så långt så man behöver inte slå driver. Ska vi se. Tror jag kan få min järn 2 jämnhöjd med den åtminstone. Vi kan försöka. Piggar upp den lite och slår den som en driver. Så kanske det går. Ja, det kändes verkligen. Ja. Den är med. Den är i spel. Hur långt har jag? Jag kommer väl... Behöver jag slå? Om du vill. Ja, jag tror du har 200 från damtid, ja. Ungefär. Ja. Så. Ja, vi kan väl slå. Ja, 200 meter. Ja, för en pegg. Ja. Det är nedsjäfning här inte. Ja, nej, verkligen. Nej. Oh, jag måste hem och träna. Okej, vems boll har vi här nu då? Oskars. 50 meter exakt. Oj, vad svårt. Här kan man spela lite olika slag. Upp här någonstans.
Jag tar 56. Och ska vi landa där någonstans? Jag vet inte. Det här är väldigt sällan jag har sån här avstånd faktiskt. Oj, mer. Det var lite lång. Lite lång, men den funkar. Ja, man hade kunnat pisa. Håll upp den lite mer. Jag körde ju en 54. Försöker nästan chippa upp den lite. Ja. Kom. Nästan. Jag tar en 58. Så slår den lite högre. Lite mer spin. Så jag får den landa lite mjukare. Ja. Det där är en liten. Oj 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 oj. Maj. Det är en lip. Japp. Då blev det ett till par. Och ja, vi blev av med en till klubba. Då är din trätreja. Maracas trätrejan. Ja, då var det ju ett par återigen på ett kort hål. Det var väl inte planerat, kan man väl säga. Så nu förlorar Oskar även sin träträ. Så nu står han med järnträ och jag står med järntvå. Så det kommer bli långt. Så vi får se om vi kan lösa någonting på detta. Men ni har bara en varsin träklubba? Ja. Okej. Varför då? Ja, men det är väl mer. Vi kör en träklubba och sen kanske ett lägre järn. Till exempel Noel då. Han har sin järntvå och jag har min järnträ. Lite mer links. Spel för det. Ja, lite, det här är ju en så kallad driving iron, så den är lite bredare än vad Oskars är. Vilket gör att den ska reagera lite, gå lite längre, bli lite mer som en träklubba. Men jag har ingen hybrid för ett, eller träskydda, för jag spinner min boll för mycket. Så att det går inte, den här bara liksom aldrig kommit ner till. Vi får se om vi kan försöka få ut. Ja. Ja, men du går lite mer vänster på din hugg, så kan det bli kortare. Nu är jag glad om jag. Ja, det är en järnträ, väldigt bladad version här, så den kommer inte alls gå lika långt som Noels klubba, men den är lite lättare att jobba med när man ligger på fairway och sånt. Den är inte lång. Den gör något ont. Vad ska Joe Golf slå då? Då så ska jag slå min älskade träfemma. Ja, ska jag väl då hålla lite mer vänster då? Ja, då också de träna. Det är ju den här första trädungen här. Och sen är det en trädungen fram med grill lite i höjd. Bara slå den rakt på den, så kan jag ta runt så mycket som möjligt för att få lite kortare innan vad vi har med. Den är bra. Ja, den är bra. Den är bra. Oj, det är till oss. Nej, det är aldrig okej. Jag var aldrig lagt för någon som är kioska liksom. Hade den varit mitt årsdå hade det varit imponerande. Ja, faktiskt. Vilket är ert liksom favoritavstånd? Jag skulle nu säga ja, men 108 meter. Det är någon. 108? Det är väldigt, väldigt konstigt kanske, men
det är ju precis där, för min 54 fullt slagen går ungefär 115. Mm. Och jag brukar oftast gilla att greppa ner lite på klubborna, så slå en lite nergrepp på 54, det tycker jag är väldigt skönt slag att slå. Mm. Jag är lite mer upp mot de längre avstånden, jag gillar mellan 170-175. Det är rätt så skönt. Har olika slag till det, jag kan slå en låg drå, hög drå med järnsju eller låg hög med sexan. Och känner mig rätt så komfortabel med det, kunde vi se borta på 12:an innan. Det avståndet är. Men då så. Mm, vad har jag? Jag vet inte, jag gillar att slå min pitch, tror jag. Nu har inte det gått så himla bra. Men där går ju typ 105. Där någonstans. Är det så att nu i och med att vi är i liksom havsnivå, att bollarna går kortare? Nu ska man väl säga att det är väl här bollen går normalt. Jaha. Eller man ska säga. Ja, det måste det ju. Ja. Ja. Så desto högre upp du kommer, desto längre flyger bollen. Exakt. Så de har ju alltid en tävling, BGC då, i Mexiko. Då hade de ju lagt ut McElroys längder. Och han slog ju sin lob wedge, eller 58 grader. Jag tror det var 150 meter, 145-50 meter där. Mm. Så det är ju för att det är högre upp. Exakt, ja. Så desto högre upp och desto varmare luftfuktighet och allting har ju påverkan. Men här är det väl rätt så normalt. Okej, okay, så det här är det vi ska utgå från egentligen? Egentligen. Ja, för ni vet när jag spelade indoor, då spelade vi på en bana som låg jättehögt upp. Och då slog vi så långt. Det var ju Mexiko. Ja, det var Mexiko. Var det Chapultepec? Jo, det är Mexiko. Ja, exakt. Men det fattar vi tror bara, men gud vad långt vi slår. Hur långt är det här då? 125. Ja. Men nu gjorde vi inte så mycket att vi inte hade några drives och träklubbor. Den gick rätt långt, den järntvåren. Så det är väl här man brukar ligga. Oftast försöker jag bra vinkel in mot flaggan här också, så står på vänsterkant. Jag ska ta en järnsju. Jag tror att det ska gå 135. Så, ja, jag tänker då slå en pitch. Hoppas det blir för längd. Kom. Har du nice. Klickslag på den nu. Jag har också en pitch, samma som Oskar. Jag försöker hålla igen lite på den. Mjuka griner så bollen spinner lite mer på den. Så försöker få den att dö bara. Ja, här ligger jag på green. Men jag har nog tuffare än Noels boll. Alltså Noels boll. Ja, jag tror den är liksom. Vi får se. De får välja. Alltså. Men att man liksom inte kan placera sig bättre. Alltså jag. Det blir min boll. Det hade annars varit att bumper runna här, det hade nog varit ändå helt okej. Okay. Alltså. Jag tror att jag, det här är liksom allas problem, eller mitt problem hela tiden, att jag inte tänker när jag slår. Det är så skönt, så ni bara säger så sikta där och sen så går det liksom in. Vi gjorde par på 17:e hålet, så vi behöver ju något typ av straff här. Och i och med att vi inte kommer behöva slå någon höger klubba, då är det en par tre, så tar vi bort deras puttrar. Och de får använda min lilla miniputter som är typ 15 år gammal. Så bra. Hur vanligt är att man är sponsrad i er ålder? Alltså, vår ålder är rätt så, den är lite tuffare.
nu har de ju ändrat amatörreglerna. Mm-hmm. För så fort du var sponsrad innan så fick du fick inte vara sponsrad som amatör helt enkelt. Nu har de ändrat de reglerna så att du fick inte ha sponsorer och du fick inte tjäna in prispengar. Så du fick inte spela in några pengar alls. Vann han nu för er som kollar Masters var ju nu i helgen. Sam Bennett, en ung amatör, hade han vunnit de här 3,4 miljoner som Ram vann så får han inte en enda krona av dem. Sen hade han kanske fått annat i det, bonusar kanske senare, men han hade inte fått en av dem så då hade tvåan fått de pengarna. Men nu har de gjort om det, så nu i Sverige så får du ta emot på proffstävlingar. Så som svensk amatör får du ta emot upp till 8000 kronor. Så det är nog på väg att bli bättre, men som amatörstatusen försvinner. Och för mig är det rätt jobbigt för att du måste vara amatör för att spela college golf. Så att, ja. Det är ju lite så. Så att, men du får inte vara sponsrad? Nu får man ju. Ja, men innan fick du inte, utan då försvann ju amatörstatusen. Jaha! Men oj vad konstigt. Så nu är det ju vejgjort, så nu får du vara sponsrad. Men du får inte ta emot pengar som sponsrad, utan du får ta emot grejer. Ja, för då får du ju pengar från dina sponsorer. Exakt, så du kan få fortfarande för sponsring av klubbar. Ja. Du sponsrar ett flygbolag, kanske du får pengar, flygresor eller vad nu är. Men du får inte ta emot pengar. Intressant. Då har vi då sista hålet. Det känns så ovanligt att man avslutar med en par fyra. Mm. Det har också gjorts om här nu sen slingorna gjorde om. Att få den här lilla parkkänslan in på sista. Både 18 på Hillesborg, den andra banan ligger där och här. Mm. Men det är lite det här att det är tuff par trea. Oavsett, det är bara 110 meter till mitten av green. Ja. Men det är tuff par trea för det är vatten och greenen spinner så in i. Ja. Så nu har vi tur med en lätt flagga åtminstone. Ja, då kör vi. Yes. Jag har en 54. När försvinner de här mattorna då? Förhoppningsvis snart. Ja. Möjligtvis hör man sånt. Precis utanför vänster hållkant. Det var ju bra, annars får inte de slå med din klubba igen. Ja, just det. Vad har du för känsla då kring putten? Ja, men lite kortare. Jag vet inte varför den är så kort. Alltså, det är inte så att jag är jättekort. Jag har inte varit det heller, så jag vet inte varför den är. Det blir... Jag har ju spelat med en bladputter innan, så... Jag hoppas känslan fortfarande sitter. Ah, Noel! Så dåligt. Då blev det, tack så mycket. Vi gjorde två birdies, va? Ja. På med. Två under blev det då på nio hål. Vad tyckte ni om spelet? Nej. Nej? Jag är väl... Ni var inte så nöjda? Nej. Nej? Nej, inte jag heller. Så. Nej, men vi skyller på att det är april. Det var dåligt väder fram tills att vi är klara nu. Alltså, ska vi slå om de här hålen? Ja, så det är nio till. Ja, men alltså, typ. Nej. Jag orkar inte spela mer. Men ja, tack för att ni var med. Tack själv. Så roligt. Så jag bara, vill ni bli fällda någonstans? Ja, Noel Bundsson Golf på Instagram. Jaha. Ja, Oskar Hermansson på Instagram. Du har ingen golf efter? Nej, det är bara Oskar Hermansson. Det är helt okej. Men ja, om ni tyckte att det här upplägget var kul, skriv det här nedför. Så ja, tack Landskrona för att vi fick vara här och spela in hela två videor idag. Så jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon, så ses vi igen i nästa. Hejdå!